Välkomna till Gladpack. Det enda programmet med oss. Det andra programmet med oss till och med. Vi är tillbaka helt enkelt. Kan de, kan vi, tänkte vi när vi satt hemma i soffan och såg på tv. Märker ni att vi har exakt samma kläder som förra gången? Vi har samma kläder i varje program. Precis som bröderna Cartwright. De var ju rädda att man inte skulle känna igen dem annars. Och det är vi också. Men nu ringer det på dörren. Jag öppnar. Henry Fogeljas! Ja, han är här. Kom in. Vi sind die Sauber-Zwillinge. Vi är Sauber-Zwillingarna. Ich esse Seife und meine Zwilling Rolf löddert. Jag äter tvål och min tvillingbror Rolf löddrar. Seife, tvål. Men Henry, vad är det som hände? Ja, det är för tokigt, Bibi. Det var inte dåligt, eller vad säger du? Nej, det var inte dåligt och inte särskilt bra heller egentligen. Men nu, Bibi, blir det sång och musik. Här kommer Jan Jerker Gedda. På särskilt tunga bakar det sitta i Strasbourg. En sällsynt samling krakar så långt från far och mor. De sitter där och växa sig tunga som cement i världens mest komplexa och dyra parlament. Här hemma slött vi kollar och frågar oss ibland, vad gör de dessa stollar vi sänd till fjärran land? De glömmer alla grunder, de glömmer formulär, vad de skriver under och varför de är där. Tunga rövar i Strasbourg kostar mera än man tror. En och annan peng de ror hem till eget bankkontor. Kritiken stund om bitter tycks inte alls nå fram. De sitter där de sitter och känner ingen skam. De känner sig moderna och svarar glatt som så. Jo visst har vi en hjärna, men det går bra ändå. Tunga rövar i Strasbourg som bestämmer över kor. Snart bestämmer de hur stor där. Det var ju en liten känga faktiskt. En spiksko nästan. Ja, nu ska vi till frågefåtöljen där vi varje vecka pressar ner en aktuell person och ställer känsliga frågor. I frågefåtöljen denna vecka har vi bror Olof Thorsson, ledare för MC-gänget Hells Devils, helvetesjävlarna. Välkommen hit. Du framstår ju som en extremt aggressiv och våldsam person som många människor till och med är rädda för och tycker illa om. Är det trevligt, tycker du? Det där är ju bara en felaktig bild som inte stämmer, utan är ju bara en felaktig bild. Innerst inne är jag en guldplutt, en mjukis, en snäll kille som vill ha fred på jorden och rädda valarna och inte mera våld i tv och så. Men det är de andra som retar mig och det ska de inte göra, för de retar mig och då blir inte jag lika trevlig. Men jag blir aldrig otrevlig, men jag blir inte trevlig heller när de retar mig. Vilka är de då som retar dig? Tore Buffert, Nagelbitan, Rödtjut, Svänghjul, Pelle Pampers. Och vi kanske inte behöver räkna upp alla som retar dig. Nej, men innerst inne är jag trevlig när de inte retar mig. Jag är rena fluffprinsen. Gråter jag? Ja, det gör jag ofta. Har jag känslor? Ja, det har jag många. Skriver jag dikter? Ja, det gör jag. Här är en som jag har skrivit.
Många tror att jorden pajar och blir öken bara sedan. Men vad många inte hajar är att den har pajat redan. Det är en dikt som jag har skrivit. Jag är fågelskådare också, lövsångare. Jag har sett strandpipare, kungsfiskare, medlöpare, krigsförbrytare. Och det kanske inte är fåglar allihopa, men jag är inte så noga. Solen är en stark planet. Jag ska bygga en raket och så ska jag åka dit. För jag är så jävla vit. Det är en annan dikt som jag har skrivit. Nej, vi är inga bråkstakar alls i Helstävils. Vi gillar och ska ju åka hoj bara. Eller som jag brukar säga, säg det med ett leende och hela världen ler mot dig. Där fick vi väl alla svar på tal. MC-killar är inget att vara rädda för alltså. Tack, bror Olof Thorsson. Nu ringer det på dörren, Henry. Nu igen? Ja, det är inte klokt. Henry Fågeljas. Ja då, han är här, kom in. God dag, Henry Fågeljas. Mitt namn är Sigvard Dahlström från Det Västas skraplotteri. Varsågod en skrapa! Men Henry, vad är det som händer? Jag fick en skrapa. Du som aldrig vunnit något i hela ditt liv. Nej, det är för tokigt. Men nu får vi ta en titt ut i världen. Ja, en titt ut i världen piggar alltid upp. Häng på, häng på. Utmärkt. Vet ni varför norske vikingar inte kan klättra upp i sina master? Nej. För att de släpper sig hela tiden. Vet ni varför norske vikingar bara har ett horn i hjälmen? Nej. För att de ska kunna leka noshörning när de är på hajk. Det var två norske vikingar som träffades på ett vikingaskepp. Och då sa den ene, har inte vi sett förut? Och då svarade den andra, nej, men akterut! Vet ni varför norske vikingar alltid blir blåa i trynet när de stonkar bajs? Nej. För de sitter alltid i skiten! Guds frid i stugan! Va? Vad är du för en paddlort som inte kan prata som folk? Jag är Anskar, Nordens apostel. Jag kommer med kristendomens glada evangelium till dessa hedniska trakter. Och det här är Peo. Ja, lille prins Olof alltså, som är av kunglig börd och som jag just har omvänt. Tala, Peo, vittna om din frälsning för farbror Hedning här. Gärna, broder Anskar, gärna. Jag har bytt Oden, Balder, Freja och Thor mot en enda gud som i himmelen bor. Nu är det han som över jorden basar och inte som förr en massa vulgära asar. Bravo, lille Pio, så fint du talar. Hörde farbror Hedning, får vi fresta med lite evangelium istället för Valhalls råa lära? Hör du din bleka dvärgsnopp? Jag är storviking Plyte. Det här är min kvinna Pölsa, mina två söner Klump och Flotte. Vi tror på Oden. Loke, Thor, Balder och Freja behöver inga nya irrläror från en pottfärgad flaskpost från ingenstans. Vad är det här? Det är mina glasögon. Glasögon? Ja. Går de äta? Nej, det gör de inte. Jo, det ska nog gå. Vänta, jag ser ingenting utan dem. Jag ser en bäver pinka på 100 meter. Låt mig träda i broder Anskars försvar. Du tiger ditt kryp, annars sparkar jag dig ur målbrottet. Skulle jag låta mig ledas av ett halvblint mjödrens som måste kika genom glasskärvor för att se hur världen ser ut? Nu gör vi grillspett av de här korvrunkarna. Va? Vad sa du nu, va? Nu är du inte lika morsk. Titta, jag är oberörd. Jag känner ingenting. Min Gud skyddar mig mot dina dumma barbariska utfall. Förstår du nu hans storhet? Förstår du nu vad mäktig han är? Förstår du nu att du också måste lämna din gamla mossiga tro och också bli kristen? Förstår du det nu, din dumma hedning? Äsch,
Det där var väl ingenting. Det är ju bara ett billigt trick. Jag kan också trolla. Titta här. Ta ett kort. Vad är det för kort? Jag vet inte, jag är inte så bekant med sådana här hedna spel. Nej, men det vet jag. Det är spader åtta. Ha! Och det vet jag för att hela jävla leken är spader åtta. Det är ett trick. Åh, store Gud i himmelen, förbarma dig över dessa stackars vilseledda hedningar. Sjung med mig, Pio. Åh Gud, kom hjälp oss i vår nöd, att fräls oss ifrån barbari och klistret som vi sitter i. Åh, store Gud, så det är gamle. Titta. Till och med när du hugger huvudet av mig fortsätter jag tala Guds ord. Förstår du nu äntligen, din dumma hedning, att jag står under Guds beskydd? Och du kan inte göra mig något ont. Och din enda räddning är att låta dig frälsas och ta emot evangelium. Halleluja, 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 halleluja. Det är också bara något jävla trick. Men jag kan också trolla, har jag ju sagt. Titta här, ska du få se. Jag ser ingenting. Ta mig i handen bara så ska jag gå före. Där sprack det. Som norske vikingen sa när han tappar runstenen. Men skitsamma. Jag vill ändå ha den i pocket. Goddag i sugan. Ursäkta att vi stör i maten. Jag heter Orden. Där är Thor, Loke, Freja och Balden. Och vår gris Särimner. Vi vill bara säga det att vi flyttar nu. Ni är de sista i det här landet som tror på oss. Så nu flyttar vi till Norge. Ska ni med? Eller? Detta som ni nyss såg hände sig inte under våra dagar. Faktum är att det inte hände sig alls. Jo, det hände nu. Alldeles nyss förstås. Och det var ju under våra dagar. Men frågan är om det finns något som man kan kalla våra dagar. Kan man ha egna dagar? Är inte alla dagar allas dagar? Och i så fall är ju våra dagar också allas dagar. Vårdagar till exempel är ju allas dagar. Jaja, hur som helst. Om detta som ni nyss såg verkligen hade hänt, så hade det hänt för länge sedan. Och inte heller då i kraft av samma logik under deras dagar som levde då, utan allas dagar, precis som nu. Men på den tiden som inte var deras tid, lika lite som denna tid vi lever i nu är vår tid. Hur kan man äga tid? Då när detta i så fall hände var jorden rund fast alla trodde att den var platt. Nu tror alla att jorden är rund, men snart är den platt. Det ska jag se till. Jag lyfter på hatten och ångar vidare. Än är det mycket kvar att platta till. Pakethållare. Hej, hej. Här är vi tillbaka. Kan de, kan vi, tänkte vi när vi satt hemma och såg på tv. Ja, på den vägen är det. Nu blir det sketch. Typisk sketch. Hos doktorn. Varsågoda. Varsågod nästa. God dag, doktorn. God dag. Jag är allergiker. Ja, så vad är ni allergisk mot? Kärnvapen. Varje gång de smäller av en bomb så nyser jag. Det var högst egendomligt. Är det farligt? Det är en mycket ovanlig åkomma, så mycket kan jag säga. Kortison har jag hört ska vara bra mot allergier. Ja, kortison hjälper nog inte i ert fall, jag är rädd. Jag är också rädd, doktor. Det ska ni inte vara, ni ska inte vara rädd. Det är väl trots allt ytterst sällan som er allergi har så att säga anledning att blomma ut. De gör ju hemliga provsprängningar hela tiden. Nu vet ni att det är just kärnvapen ni är allergisk mot? Jag nyser ju varje gång, har jag ju sagt. Hur vet ni att de gör provsprängningar om de är hemliga? Annars skulle jag ju inte nyst.
Ert resonemang har en lucka, det är uppenbart, men jag återkommer till den. Så om doktorn har något vaccin eller penicillin eller Losec eller något pulver som jag inte vet namnet på men som jag kan ta, eller om doktorn kan ringa. Ringa? Ja, be dem sluta. Sluta med vad då? Kärnvapen. Tror ni att de skulle sluta med kärnvapen bara för att ni nyser varje gång de smäller av en bomb? Det kan ju bli en epidemi om det här sprider sig. Fler och fler kan bli smittade. Plötsligt är alla kärnvapenallergiker och då står de där med sina jättebomber, och när de smäller av dem så nyser alla bara av sin bil, allt som vanligt igen. Det skulle väl inte vara roligt för dem. Alla pengarna bortkastar, alla förväntningar på skam, besvikelse överallt. Hela den stackars krigsindustrin skulle bli till åtlöj och folk skulle bara skratta åt dem. Det är väl bättre att de slutar själva av egen fri vilja med flaggan i toppen, att de smäller av bomber som folk bara nyser åt. Istället för kärnvapen kan de göra kärnsjukhus och göra folk kärnfriska. Nu vet jag vad det är för fel på ert resonemang. Ni är inte alls allergiker. Ni är en sån där jävla fredsaktivist som försöker lura mig och ordna fred på jorden. Bravo doktorn, det kallar jag kärnreaktion. Ni har vunnit en vårdplats. Så kan det gå hos doktorn. Ja, och nu ringer det på dörren igen. Ja, det gör det. Jag öppnar. Henry Fågeljas. Ja då, han är här, varsågod. Ja. Det var från polisens bockteater. God dag. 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 Adjö. Adjö. Men Henry, vad är det som hänt? Jag vet inte, men det är för tokigt är det allt. Och att de känner dig allihopa. Ja, jag förstår ingenting, men roligt är det. Ja, men nu får vi ta en titt ut i världen igen. Ja, en titt ut i världen sitter bra nu. Häng på, häng på. Hemsidor. Livet är fullt av frågor. Hur ska jag leva? Vart ska jag ta min tillflykt? Var ska jag bo? Var är mitt hem på jorden? Var ska jag sova? Var ska min säng placeras? Var ska jag bo? Vart ska jag gå om kvällen? Vart skickas posten? Var är min plats i livet? Var ska jag bo? Var ska jag bo? Var ska jag bo? Var ska jag bo? Jo, det vet jag! Jag vill bo på banken, nära mina pengar, så att jag kan se dem. Jag vill bo på banken, nära mina pengar, så att jag kan se dem. Ett ljusår är ju så långt ljuset går på ett år. Följaktligen är ett hundår så långt en hund går på ett år. Hur långt är det till Pluto? Stort år. Välkomna hit till oss igen. Här sitter vi vid debattsoffan. Idag gäller debatten monarki eller republik. Och vi har tre debattsugna i soffan. Det är först och främst en av monarkins allra största anhängare här i landet, Tuttan Nysilver. Ja, journalist får man väl kalla dig, eller? Ja, det tycker jag absolut att man ska göra.
Du skriver eller vad du gör i en sån här skvallertidning? Ja, jag skriver ju inte direkt kanske. Jag talar in på en sån där maskin med små chips eller dipp eller vad det heter i. Så skriver andra människor ut det och in det i tidningen sedan. Det är väl vad jag gör. Vad är det du talar in? Det är information alltså om allt möjligt. Men det handlar väl om kungafamiljen i första hand? Ja, det handlar bara om kungafamiljen, självklart. Men det är allt möjligt om kungafamiljen alltså. Det kan vara att prinsessa Madeleine inte rider på sin vanliga häst utan på en annan häst när hon rider på Djurgården. Det är många människor intresserade av. Och då berättar jag det i den här maskinen då. Nu rider inte Madeleine på sin bruna häst idag, säger jag då kanske, utan idag. Jag rider Madeleine på en annan häst som är brun också, säger jag då. Och en liten vit fläck kanske den har i pannan. Och då säger jag det då i den här maskinen som går på chips eller dipp eller vad det var för någonting. Ja, jag tror vi har förstått vad ditt arbete går ut på. Ja, det är ett hemskt roligt arbete, men det kan vara väldigt jobbigt ibland. Ja, det förstår jag. Välkommen hit. Tack. Vi har också en förespråkare för republik här idag. Det är socialdemokraten Ingmar Frö. Välkommen hit. Tack. Du sa förut att du gärna vill att vi påpekar att du inte har något emot kungafamiljen personligen. Är det rätt uppfattat? Ja, absolut. Det är underbara människor som sköter sina uppgifter exemplariskt. Vad jag vänder mig emot är bara principen. Systemet med ett kungahus i våra dagar. Jag menar, om man anlägger förnuftsgrundade argument på den här problematiken så kan man ju inte, menar jag, göra annat än att förorda republik. Men jag vet ju vilket oerhört starkt stöd kungafamiljen har i svenska folkets hjärtan, så jag driver denna frågan väldigt försiktigt. Jag nästan ogärna rent av, och jag vill än en gång påpeka att jag absolut inte vill kungafamiljen något ont. Det är underbara människor, men de representerar ett föråldrat gammaldags system, tyvärr. Och det gör mig så ont om denna rara familj. Men håll med om att systemet är föråldrat och nästan lite löjligt också faktiskt ibland. Eller hur? Har jag inte rätt? Vi får återkomma till det. För vi har också en tredje debattör här i soffan. Det är Räser Örn som är anarkist. Det har vi inte bjudit in överhuvudtaget. Men du kommer ändå. Tack, tack. Inga ord efter mig. Får jag säga så här då inledningsvis. Socialdemokraterna har ju länge haft kravet på republik i sitt partiprogram, men aldrig riktigt på allvar drivit den frågan. Vad beror det på? Är ni rädda för hur svenska folket ska reagera, eller? Jag tycker Socialdemokraterna är jättedumma i huvudet. Nej. Nej. Så kan du inte säga. Vi är varken fega eller dumma i huvudet. Vi vet inte riktigt hur vi ska ha det bara. Sen är det klart att kungafamiljens popularitet krånglar ju till detta för oss väldigt mycket. Silvia till exempel är ju en strålande drottning. Ja, det måste faktiskt även jag erkänna. Om kungen hade gift sig med Lolita Gråseboben från Repeban, då hade vi nog fan haft republik, menar du? Såg ni vid senaste statsbesöket Silvias hatt? Den där gröna som såg ut som ett landskap. Ja, Medelpad såg den ut som faktiskt. Med Timrå en liten bit in och Sundsvall ute vid örat. Åh, den var ju så bedårisk. Att någon bara kan sitta här och prata om republik efter att ha sett drottningen i den hatten är för mig nästan stötande. Men jag såg tyvärr inte Silvia vid det tillfället, så jag kan ju omöjligt ha en åsikt. Du har varit i Medelpad. Ja. Och kungen är ju också rar på något lustigt sätt. Han gör ju saker hela tiden och säger saker och håller sig ren och snygg. Hur vill ni sammanfatta den här debatten, tycker ni? Ryck upp skiten med rötterna så får vi se vart hönsen springer sen. Det var ett förslag. Kungahuset kostar oss skattebetalare över 75 miljoner kronor om året. Jag bara frågar, är det värt det? Jag bara frågar. Ja, det är det. Verkligen. Annars blir det bara ännu mera pengar över till en massa sossar som åker på porrresor till Bryssel. Det får bli sista ordet i den här debatten. Tack för att ni kom hit. Nu blir det sång och musik. Vi ska få höra Varför eller Jag bara frågar med kanalväljaren.
det ingen tvättmedelsreklam på Eurosport. Har de ingen tvätt att tvätta alla de som ser på sport? Sitter de i samma kläder jämt och byter aldrig om? Eller är det själva tvättprocessen som är svår för dem? Eurosport, Eurosport, ni har glömt bort de som tvättar. Man ser aldrig någon reklam för någon tvål och shampoosort. Tvättar de sig aldrig alla de som ser på Eurosport? Skriker de sig rena kanske varje gång som det blir mål? Eller är de alla bara helt allergiska mot spål? Eurosport, Eurosport, ni har glömt bort de som tvättar sig. Varför är det inte heller någon blöjreklam någon gång? Kinkiga små barn som läcker lite kiss på en schäslong. Lever Eurosport fantastiskt barn i blöjfritt paradis? Kommer de i mammas mage med ett potträningsbevis? Eurosport, Eurosport, det finns de hos er som tror att alla bara gillar bilar, rakning, öl och sprit och joggingskor. Eller är det här ett led i strategin för att vi ska få en massa nya svin? Det där var väl en bra fråga. Ja. Varför blir det fint när man krattar? Vadå? Det är också en bra fråga. Ja, och nu ringer det på dörren igen. Ja, det är precis som hemma. Jag öppnar. Precis som hemma. Henry Fogelias. Ja, då, han är här. Kom in. Jag heter Lars Böjelse och jag kommer med klagomål. Jag tycker inte om det här programmet. Det gör ingen, för det är slut nu. Är det slut? Ja. Vad bra. Då så. Hej. Men Henry, vad är det som händer? Var kom han ifrån? Det är också en bra fråga. Folk kommer från alla håll. Ja, det är för tokigt. Och nu är det slut för ikväll. Vad säger man? Hej då. Ja, hej hej.